15 minuter från Eslöv. Vad har du beställt, älskling? En macka med ost och skinka. Mm. Med någon pepparost, tror jag. Mm. Den ser mer skinkig ut än ostig ut. Men vi kollar. Mm. Hur ostig är den? Väldigt ostig. Wow, den var jättegod. Nu är vi på väg in i ett Walmart som jag aldrig har varit inne på. I Lafayette. Ja! Erik gillar ordet Lafayette, eller namnet. Det faller bra på tungan. Mm. Det var barn, jag tror det var någon som ropade efter mig. Ja, okej. Okay. Men det blir roligt. Vi ska handla lite saker som vi behöver nu på resan kommande 3 veckor. Ja. Och vi kommer filma lite där inne för att det är så galet stort. För att se. Har vi roligt, älskling? Ja. Vad gör vi? Köper Game of Thrones strumpor. Nice. Alltså jag har hittat en så sjukt snygg tisha. Det är lite shopping spree på mig just nu. Så nu följer jag mest efter dig bara för att lugna ner mig lite. Men det hjälper inte. För nu shoppar jag åt dig istället. Nu är vi äntligen framme i Indianapolis och efter lite strul med hotels.com så har vi äntligen fått vårt rum som råkar vara typ det sista rummet. De hade lite slarvat bort vår bokning, ja. Som vi redan hade betalt. Ja, då blir man lite så här. Mm. Men vi småpratade lite med dem i receptionen medan vi jobbade på det, eller de jobbade på det. Så det var rätt så trevligt ändå. Mm. Och här är rummet. Där står Erik vid ett stort fönster och en jätteskön AC. Titta vilken utsikt. Ja, det är så. Eller vad jag bara antar är en avstängd motorväg, för det är ingen trafik på den. Inte en endaste bil. Nu är vi på Gencon. Ja. Lyckas hämta ut våra sådana här badges. Där. Så där var vi lite försenade så att hela hallen där alla utställare stod bara stängd, de stängde för en timme sedan. Men vi har hittat in i den stora spelhallen här. Den är jättestor. Så vi ska väl ta en vandring runt här, sen packar vi nu ihop ganska tidigt ikväll och kommer tillbaka laddade imorgon för att rulla lite tärning och spela kort. Och vinna. Och vinna. Massa. Vinna allt. Allt. Jag tänker gå 6-0 imorgon. Också. Också. Imorgon också. Också. Ja, jag ska gå alltid 6-0 så det är lugnt. Fredag. Gencon står och väntar här på att den stora hallen med utställare ska öppna. Öppnar nu vid 10. Vi är inte ensamma. Nu blir vi snart insläppta. Nästan. Nu springer de här. Fast man inte fick. Nej, de går ju. Okej, det var Gencon det. Det var det. Vi filmade inte så mycket. Nej, vi hade fullt upp. Men det var väldigt mycket. Oj, nu tappade jag balansen också. Sjukt mycket att titta på. Mm.
Vad tycker du? Ja, men det var intressant. I morse var det väldigt hetsigt där i Vendorshallen. Så det var svårt att komma till ro när man skulle liksom leta. Ja. Nu gick vi en sväng i, precis innan de stängde. Då var det betydligt enklare. Dörr! I got it! Oj, vad varmt det var! Shit! Så då var det liksom lite enklare att kolla runt. Svårt format och så här hitta nya spel, kände jag. Det var inte riktigt, jag förstår varför folk gillar det. Ja. Men det kanske inte riktigt var min grej. Star Wars-eventet vi spelade var trevligt. Jag vann två rundor. Vad var vi? 60 spelare ungefär? Ja. 65 kanske. Det är ganska bra. Jag vann tre. Sex. Nu är vi på väg att ta en titt på foodtrucksen här ute. Sen vi hittar något roligt. Vad tyckte du det? Men jag håller nog med dig. Jag får nog nästan stanna här. Jag håller nog med dig om att det var inte min grej alls. Det var enormt. Det var det. Väldigt mycket. Men sen med tanke på att jag inte kände mig helt frisk och pigg, så sabbade det lite för mig också. Och jag var lite så här besviken på att det var så snarlika spel liksom som marknadsfördes. Det var mycket drakar och mycket svärd och mycket orf och skit. Ja, och gillar man inte det, vilket jag inte gör, så fanns det liksom inte så mycket mer. Okej. Klockan 6 betyder det. Det betyder också sluta snacka, börja trolla, leta mat. Hejdå!